Säger vi stort grattis till årets branschfond 2021, Swedbank Robur Technology. Stort grattis. Tackar. Att teknik kommer fortsätta påverka bolag, samhälle etc. är nu de flesta överens om. Vilka tekniska trender och teman tror du kommer ha stark tillväxt de kommande åren? Oj, jag tror alla kommer att ha stark tillväxt de kommande åren. Framförallt så investerar jag på så sätt att det inte spelar så stor roll vilken. Utan många bolagen i fonden är de som är själva, som kallar det, spadarna i de tekniska revolutionerna som vi har. Till exempel finns ju många som pratar om metaverse idag, och jag försöker fortfarande lista ut exakt vad de menar då det egentligen finns många virtuella världar som används på olika sätt, både inom nöje och industri. Men de fonderna, eller de aktierna jag har i fonden, de är ju exponerade mot det här genom att de indirekt stödjer det som händer. Mm. Och vilka bolag tycker du ser intressanta utifrån dessa trender? Ja, som sagt, och allting hör ihop. Så om vi tar metaverse eller virtuella världar som ett framtidstema, så kan man till exempel säga då att cloudbolagen, Microsoft, Alphabet och Apple, de kommer ju driva det här oavsett egentligen vilken virtuell värld man som användare vill använda. Och för att kunna driva det så måste man använda chip ifrån till exempel Nvidia, som är ett av de spännande bolagen i fonden, har jag sagt under flera år, och ett av de större innehaven. Och för att Nvidia ska producera sina chip så måste de använda TSMC, som är den största chipproducenten för logikchip i världen. Och för att de ska kunna driva så måste man ha chip tillverkningsmaskiner, och då är det amerikanska bolag Applied Materials och KLA Tencor, och till exempel nederländska ASML som är nödvändiga. Mm. De senaste åren har teknikfonder överpresterat de flesta andra fondkategorierna. Hur ser du framåt? De har ju framförallt överpresterat för att vinsttillväxten har varit högre. Delvis drivet av covid-19 och nedstängningar och sånt. Men den här strukturella tillväxten kommer fortsätta. Allting vi gör blir mer digitaliserat. Med det sagt så har ju värderingen kommit upp på sina håll. Så viss försiktighet manas. Det som jag har gjort lite annorlunda är att fokusera mer på vinster idag än bara de här drömmarna om framtiden. Och hur skulle du värdera ett teknikbolag? Det är en ganska bred fråga, men det känns som det kommit upp en del kreativa värderingsmetoder de senaste åren för att slippa den mer traditionella värderingen. Ja, jag får väl vara glad i att jag inte behöver vara så kreativ. En viktig grej är att behålla vinnare. Bolag som går bra brukar ofta fortsätta gå bra, och då blir aktierna dyra, men hellre behålla dem om man verkligen ser den här strukturella tillväxten. Men än viktigare är ju mitt fokus på att faktiskt se att lönsamheten finns där och en rationalitet. Jag är ju stöpt i en valueförvaltning som egentligen inte ter sig passa med teknologiaktier, men om man blandar de två så blir det rätt bra. Tack för det, och stort grattis igen till årets branschfond 2021. Tackar.